Jag har pratat förut om hur jag kan använda MIDI för att få automatiska kamerabyten i OBS i takt till musik. Däremot har jag aldrig förklarat så mycket i detalj exakt hur det fungerar och jag har dessutom aldrig testat den med den nya mixen. Så jag tänkte att jag skulle göra båda de sakerna idag. Eftersom att jag använder Cubase är det första jag behöver göra att lägga in den här USB-stickan, för det är där som själva licensen till Cubase lagras. Och sen är det bara att starta Cubase. Just det, men jag har inte kopplat in själva mixen än, så jag måste ha en USB-kabel till det. Okej, vi testar det här igen. Perfekt. Okej, då ska vi ta då. Vi tar Pussycat Dolores, det blir väl perfekt. Och nu då, vi går in på Devices här. Så ser vi... helt fel device. Jag vill ha XR A-Show Driver, det blir perfekt. Switch. Så det vi har här då, det är att vi har en massa låtar och sen har vi till exempel Ministry Has Fallen blir bra. Så här till exempel då har vi lite olika kameror. Där är det kamera 1, kamera 2 och så vidare. Och varje sånt här kamerablock, det är egentligen bara en liten not. Här tar den då ett C0. Så det här är då datorn som sköter själva musiken och sen har vi en annan dator som sköter OBS-strömmandet. Det går att göra allting från samma dator, men det blir lite krångligare och den datorn får väldigt mycket att göra, så det blir lite smidigare att splitta upp det, tyckte jag i alla fall. Jag tror också att vi behöver här i våra XR Edit Setup Settings behöver vi gå in i våra MIDI-inställningar och välja USB din pass-through, så att vi bara använder XR18 som liksom ett vanligt MIDI-interface. Annars kan man göra massa avancerade saker med att kontrollera själva mixen med MIDI, men det vill vi inte göra, i alla fall inte just nu. Så allt vi behöver göra är att ta vår MIDI-kabel och sen vill vi då att vår XR18 ska skicka ut MIDI-signaler, så då kopplar vi in den i MIDI-out. Och på vår andra dator som styr själva OBS vill vi då koppla in den på MIDI-in. Okej, ska vi testa det här då? Så då har vi alltså då på vår streamingdator här har vi OBS igång och vi har olika scener här. Vi har scen 1 med kamera 1, scen 2 med kamera 2 och scen 3 med kamera 3 till exempel. Det borde. Och sen har vi lite annat, men det kan vi strunta i för tillfället. Och det vi gör då för att styra OBS är att vi använder ett litet program som heter MIDI Control som någon har gjort. Som är ett litet program som skickar kommandon då till OBS från MIDI-signaler. Här har jag en massa gamla kommandon, men vi kan ta bort dem för tillfället bara för att visa hur det går till. Så det vi vill göra då är att vi vill lägga till ett nytt kommando. Så jag trycker på Add här. Och då kommer den här att lyssna efter när vi spelar någonting här. Så vi ska se om vi kan få det att funka här. Så jag kör kamera 1-signalen här till exempel. Så dyker den inte upp där, nej. Men vänta, jag tror jag vet vad felet är. Senaste gången jag använde det här så använde jag mitt gamla Octacapture. Så jag tror att Cubase här kanske fortfarande är inställt på den. Ja, det är den. Missing Octacapture står det säkert här. Det var ju himla tråkigt. Då byter vi istället till vår XR18 som är den som ska skicka den nu. Perfekt. Och sen testar vi igen och skickar vår kamera 1-signal. Boom! Där har vi den. Kanal 1, not 24 tydligen. Och eftersom att det var kamera 1 då så kallar vi den här signalen för Cam 1 och sen switchar vi då till Cam 1 när det händer. Så lägger vi till den så. Och sen ska vi då ha kamera 2 också, så då lägger vi till ett nytt kommando här. Sen spelar vi upp här, vart har vi kamera 2 till exempel? Där. Så vi kör den här, boom! Och då fick vi då kanal 1, not 25. Jag har lagt dem bredvid varandra för att det skulle vara lite smidigt. Eller något. Så det är då kamera 2. Och då switchar vi scene till kamera 2 när den kommer in. Slurp. Och nu borde det redan fungera. Så om vi nu spelar upp lite vidare här, nu är vi på scen 1 då, så kör vi igång här. Så då kommer vi till kamera 2. Sen tillbaka till kamera 1. Och på det sättet då kan vi få Cubase här att via den här fina MIDI-kabeln hela vägen in i den här datorn byta scen exakt i takt med musiken som ju också spelas upp härifrån. Och det är egentligen det. Det finns länkar nere i beskrivningen om ni behöver något mer. Men det här var en snabb, kanske faktiskt till och med användbar tutorial, hoppas jag.